Det är ganska gott på honom med den här finalen. Försöken för att Uddevallas Sandra Olofsson på 38 och 70. Nästan sekunden snabbare än Göteborgsins Andrea Bengtsson som vi ser på banan med 5. Och hon hade då 2.39 och 66. Upp mot 50 meter och då är det just Sandra Olofsson som gör en öppning på 34 och 79. Det är något snabbare än morgonens öppning, där hon då öppnade på 34 och 99. Tvåa hitet, Göteborgsins Andrea Bengtsson, som snabbt öppnade på 35-24, som också är lite snabbare än från morgonens försöktid. Och när vi nu då närmar oss 100 meter så är det just då Sandra bredvid Andrea, Sandra något före, en fil från 32, det innebär att hon gör då sin andra 50 på 39 och 53. Ligger då dryga 2 tiondelar före Göteborgsins Andrea Bengtsson. Tittar vi då på hastigheten här, så går det då lite fortare för Sandra. Och ganska mycket fortare för Andrea jämfört med morgonens försökning. Vi har alldeles strax 10 meter på då till den sista vändningen mellan den här final. Nu ser det inte snabbt som att det skulle vara Andrea. Ser vi som sätter handen i klappan. Det är då Andrea Bengtsson som då har varit med i Sandra på den här 50. Hon gör en 50 på 40 och 12 och vänder då på en 54-69. Det kan vara på någon en morgonens försöktid på en 57-66. Det är bra mycket bättre alltså då för Andrea Bengtsson. Och det är också då Andrea i täten, en av den nu då alldeles strax då har 15 meter kvar. Sandra Olofsson går in sig lite i B-finalen. Och bakom dessa två senestor så vill man till bana nummer 8. Det är en speciell återstöd som kommer också från Göteborg. Emma Westman kommer också upp till oss. Och den som vinner det här B-finalen, det blir då Göteborgs sin Andrea Bengtsson. 2.32, 2.35 och 2.47 före Uddevalla sin Sandra Olofsson. 2.37 och 2.84.